morgon, god morgon, god morgon och välkomna till en ny jävla vlogg. Idag skiner solen och jag kan säga så här, jag är så trött för att idag fick jag ta morgonen. Alltså jag tar aldrig morgonen längre utan det är faktiskt John som tar varje morgon. Och det är ju bara för att nu är jag så jävla gravid att jag sover så dåligt på nätterna. Så att där har vi liksom lagt upp det så att han tar morgon och sen tar jag kväll tänkte jag säga, men det gör jag ju inte heller. Nej men han tar i alla fall morgonen. Men jag ligger ju inte kvar liksom till 9 utan jag går ju ändå upp typ. Vi säger att Jalen vaknar klockan 6 som man alltid gör. Då kanske jag går upp klockan 8 typ. Men alltså jag sover så dåligt nu. Alltså jag tror inte ni förstår. Jag sover så fruktansvärt dåligt nu. Så att jag liksom ligger och vrider och vänder på mig hela nätterna. Och det blir liksom aldrig bra. Alltså det är fruktansvärt. Så det känns som att när jag vaknar på morgonen säger det så här. Jag sover ingenting. Så nu fick jag faktiskt av min barnmorska Lergigan-tabletter som jag kan få ta ibland. För de gör ju att man sover lite bättre. Och det har faktiskt hjälpt. Jag har tagit den en gång. Och här har vi lyxen också på landet att mamma hjälper oss ju så mycket. Så hon typ vid 8 eller halv 8 när hon vaknar, då brukar hon ta över barnen. Så då får John också gå upp och vila. Så tar hon hand om dem och då har vi fått ligga kvar lite. Väldigt, väldigt lyxigt. Alltså någonting jag så uppskattar. Men jag tänkte bara säga en annan grej. Alltså jag är ju inte ensam gravid på landet den här gången. Jag är ju gravid, nu gick hon. Jag är ju alltså gravid tillsammans med Majken. Alltså förstår ni, Majken ska få kattungar. Alltså katten Majken. Och katten Majken är ju egentligen min syrras katt. Så att hon föder egentligen nu vilken dag som helst. Alltså nu är det egentligen due date för henne. Och katter är gravida i 9 veckor bara. Så att det kan hända egentligen när som helst nu. Alltså så pirrigt. Så att igår när jag tog på hennes mage, då kände man små sparkar. Alltså från katten. Det var panik, så jävla gosigt. Men om det är någon som ser den här vloggen och har haft kattungar, berätta gärna för oss. Liksom, hur ska vi göra så att hon inte går och lägger sig typ i laggård någonstans eller typ under en buske och föder? Jag vet inte, min pappa är ändå veterinär så han har ju lite koll liksom. Men han sa det, han bara, för katter kan ju ibland dra sig undan för att föda i lugn och ro liksom. Speciellt när det är småbarn omkring. Men vi har i alla fall gjort ordning så här typ en låda för henne. Där hon kan krypa in med massa filtar så att hon kan känna sig lite så här lite boat och gosigt och mörkt där inga barn är. Men alltså nu kan det hända när som helst. Alltså det är så jävla gosigt. Alltså det är så gosigt. Och det kanske händer i den här vloggen. Alltså vem fucking vet, vi får helt enkelt se. Men nu är klockan 10.00 den här dagen. Och jag tänker att jag ska hoppa in i en dusch. Så det gör vi nu. Vad har du gjort med min son B? Vad har du gjort för frisyr på min son? Det är som en gammal gubbe, kolla. Varför har du kammat honom och platt där uppe? Nej men vad har hon gjort? Du ville testa en frisyr? Ja. Jalen, vad har B gjort med dig? Där är ju Majken! Alltså, Majken! man har ett diadem. Majken! Så. Det är lite skönt när man går ut här och duschar. För då är man barnfri och barnen hittar en inte. Toppen. Toppen. Förlåt, men den här serien på Kerastase doftar så gott. Alltså, så gott. Alltså, ni vet ju också att jag jobbar med Kerastase. Så den här delen är ju betalt samarbete med Kerastase. Men det jag verkligen älskar med det här samarbetet är att det här samarbetet är liksom aldrig upplagt med någonting som så här, det här måste du visa eller det här måste du göra, utan de säger mer att så här, de produkterna du använder den här dagen, de visar du. De produkterna du vill rekommendera den här gången visar du. Och jag älskar det. För det blir verkligen så genuint och det blir verkligen också så enkelt för mig att kunna liksom exakt pinpointa vilka produkter jag faktiskt, nej men så här, som jag själv tycker funkar på mitt hår. För att vissa upplever ju att de här produkterna funkar och vissa upplever andra produkter. Och för mig är det ju verkligen mina 2 favoritserum. De serumna använder jag dagligen, morgon och kväll, eller båda på kvällen. Alltså det är mina to go, alltså alltid, året om. För det är de bästa mot håravfall. Men sen har jag också en serie som jag älskar när jag tvättar håret. Och det är deras Gloss Absolute. Det är ju den här serien som jag tycker är så nice. Och det här är en serie som verkligen ger liksom glans och fukt till håret. Ger håret mycket lyster. Och jag kan verkligen säga det att när du har tvättat med de här produkterna så känns verkligen håret så mjukt. Och det känns liksom nästan som att inpackningen är kvar på ett bra sätt. Alltså håret är bara så återfuktat och mjukt. Alltså det är liksom, det behövs liksom ingenting i princip. Det enda jag brukar spraya i, det är den här milksprayen.
Just bara för att jobba mot antifrizz, och den är också heat protection. Jobbar också med glans och så vidare, så att den är toppen att ha nu innan jag ska föna. Jag tänkte faktiskt göra ett test sen, för ni vet de här glaze-dropparna som jag har höjt så mycket. De tänkte jag nu visa ett test på. Jag tänker att jag ska föna hela håret såklart, men halva håret kör jag glaze drops på. Och då kommer ni se att den ena sidan är så mycket glansigare än den andra sidan. Men också vill jag testa, för det som jag upplever med glaze drops, det är till exempel om ni är ute och det regnar och ni vet att så här, ja, där var föningen förstörd. Det blir inte så med glaze drops, utan typ vattnet rinner av. Alltså det läggs bara på ytan och rinner av. Så det tänker jag också att jag hoppas få med i det här testet och kunna visa er tydligt. Jag har faktiskt aldrig gjort det här testet, så jag vet inte hur tydligt det kommer synas i kameran. Men jag upplever det så pass tydligt just bara för att när jag som sagt är ute och har fönat så blir typ mitt hår inte påverkat om jag har använt dem. För det läggs verkligen bara vatten på ytan som rinner av. Men jag tänker vi går in och fönar håret. Jag har sprayat den här milksprayen nu i hela håret. Doftar otroligt, alltså den här serien doftar otroligt. Men nu går vi in, fönar håret. Och sen ser vi om testet funkar. Okej, nu ska vi föna. Ni vet när jag pratade om den här i senaste vloggen. Alltså dunder har den varit för mitt hår. Så nu ska jag börja föna. Jag fönar som sagt hela håret, men jag kör glaze drops när det är torchen på den här halvan. Och sen kör jag den här halvan utan glaze drops. Så får vi se om vi märker någon skillnad. Okej, det är nu jag lägger i mina älskade glaze drops. Alltså de här glaze dropsen, de både doftar otroligt, de tynger inte ner utan de ger bara en otrolig glans. Och som sagt det jag nämnde innan också. Regnar det ute eller är det liksom så här, vad säger man, fuktigt ute till exempel, då blir inte håret lika påverkat när ni har glaze drops. Vi ska göra det här testet nu. Jag kommer lägga de här dropparna i håret här, i halva håret på den här sidan. Och sen lägger vi inte i på den sidan. Så kan vi se sen om vi ser någon skillnad. Men alltså doften på de här 10 av 10. Okej, så det här är alltså sidan nu där jag har använt glaze drops. Alltså jag vet inte om ni ser, men jag tycker det ser otroligt glansigt och fint ut. Nu har inte jag stylat håret, jag har ju liksom bara fönat det torrt. Men man ser ju ändå att det ser väldigt glansigt och liksom fullt av lyster. Här är den här sidan. Och man får ju väldigt mycket glans och lyster redan av produkterna när man duschar. Men jag tycker liksom att det här är inte lika glansigt som glaze drop sidan, måste jag ändå säga. Så det här testet tycker jag ändå fortfarande funkar om man ser skillnad. Men framförallt, alltså även om jag tycker att det ser mycket glansigare ut på den här sidan, så är det också känslan. Den känns helt liksom, ja men det känns nästan som perfekt liksom dockhår. För att det är liksom helt glansigt och mjukt. Det är helt otroligt. Det är den här sidan också just av de produkterna jag redan har använt. Men glaze dropsen är liksom som att det sätter det här sista pricken över i-et. Men nu ska vi göra ett sista test och sätta den här produkten på riktigt prov. Jag tänker att jag ska droppa lite vatten över. Och så ska vi se om det jag vill förmedla funkar i det här testet. Jag har aldrig gjort som sagt det här förut. Men det funkar verkligen. För jag önskar typ att det regnade ute så att vi kunde gå ut och visa er på riktigt. Men jag tänker att jag försöker droppa lite. Och förhoppningsvis då det jag vill få fram är att dropparna bara nästan ska läggas i bytan och rinna av. Till skillnad från den här sidan då där håret kommer suga upp dropparna. Vi testar. Okej, så nu kommer jag lägga några droppar av det här vattnet. Jag hoppas som sagt nu att det funkar. Jag vet ju bara att det funkar på riktigt, men jag har aldrig sett det liksom hända. Men jag tänker att nu jävlar ska vi testa. Så vi tar några droppar som jag bara stänker på. Där kom det någonting. Ser ni dropparna som lägger sig här? Jag vet inte, ser man det här? Som lägger sig, ser ni det? De lägger sig på ytan och rinner av. Alltså det här är så jävla stor skillnad. För nu kommer jag testa på andra sidan. Jag vet inte om ni ser, men här tycker jag det ser ut som att det har gått in mer i håret än vad det har lagt sig liksom på ytan. Alltså ser ni vad jag menar, eller bara i mitt huvud jag ser det här? Nej men visst, man ser ju verkligen. Alltså kolla här nu. Här ser ni alltså glaze drop sidan. Hur håret liksom inte suger upp dropparna utan de ligger på ytan.
Och här är alltså sidan utan glaze drops. Och jag tycker man ser tydligt att verkligen fukten har gått in i håret och gjort det tungt och blött. Och jag hoppas ni kan se någon skillnad där. Så nu ska jag i alla fall äta frukost. Okej, oh my god. Jag har precis ätit upp min frukost. Får ett sms av mamma som är ute i ladan. Hon bara, kom nu på en gång. Kattungarna är här. Kolla på ni. Majken. Oh my god, oh my god, oh my god. Alltså vi har fått kattungar, förstår ni? Och de är liksom typ 3 timmar gamla. Nej, alltså jag är helt lyrisk. Alltså nu ska vi se om vi är tysta. Åh, titta Majken. Titta. Va? Vad du har kämpat. Wow. Wow Majken. Vad du har kämpat. Det är 4 små kattungar. Wow Majken. Titta vad fina Majken. Va? Alltså oh my god, det är 4 små kattungar. Man ska inte röra kattungarna nu. Och så ska man vara noga med att tvätta händerna och allt sånt. Alltså pappa är veterinär så han har ju stenkoll. Men om några dagar typ kan vi liksom få gosa med dem igen och plocka upp dem. Men det här är liksom helt sjukt. Alltså förstår ni hur katter, alltså det imponerar mig så otroligt mycket. Att Majken har alltså fött de här katterna helt utan ljud i natt. För att mamma och Lars har sovit här bara för att ha koll liksom. Men helt utan ljud föddes de. Alltså hon lät inte ens liksom. Mamma har inte ens hört någonting under natten. Utan det var ju bara nu i morse när hon kom upp som bara, det ligger kattungar här. Hon måste ju ha ätit upp liksom moderkaka och liksom hinnor och allting. För det är ingen blod, det är ingenting här. Det är bara 4 små perfekta, små gulliga kattungar här. Som ligger med Majken. Och Majken är liksom så stolt. Så fort man kommer in här som mamma så gör hon liksom så här bara för att typ visa upp dem. Jag är så imponerad. Alltså wow Majken, vad du har kämpat. Alltså 4 små kattungar, kan ni förstå? Alltså jag kan inte ens förstå. Det här är så jävla gosigt så jag vet inte vad. Alltså oh my days, vad gosigt det här är. Alltså fan, vi har fått kattungar, kan ni förstå? Eller vi, Majken. Men att man ens får vara liksom med på det här. Alltså förstår ni hur drömmigt? Alltså att man är så här på landet, på Öland. Och så kommer det kattungar. Kan det bli mer liksom drömmigt för både barnen och mig? Nej men alltså det här är så jävla mysigt. Vi åker faktiskt hem snart. Så nu är liksom sommarlovet slut för barnen. Vi kommer vara i stan ungefär 10 dagar innan barnen börjar förskola. Men det här sommarlovet för barnen har nog varit en dröm tror jag. Alltså jag kan tycka att det är lite jobbigt att bo med föräldrar så här länge. Jag ska vara helt ärlig. Men det här stället och omgivningen och allting här är liksom, det slår det. Men det är ju lite jobbigt. Alltså tänk John, han får bo med svärföräldrarna i 3 veckor. Jag hade ju inte heller pallat det. För man vill ju ha sitt eget liksom. Och sina egna rutiner, sina egna regler. Allting sånt. Så man har ju fått anpassa sig väldigt mycket liksom. Vilket är självklart. För det är ju liksom, det är så det är när man bor tillsammans. Man kan ju längta hem lite till sitt egna hem. Så. Men just nu har vi ju inget hem. Så att, ja, ni fattar. Men nu tänkte jag faktiskt gå in och sätta mig och jobba lite grann. För barnen är precis iväg med mormor. Jag tror de cyklar ner till vattnet. Så att jag tänker att jag ska försöka sätta mig och jobba lite. Så hörs vi om en liten stund. Eller vet ni vad? Vi hörs imorgon istället. Vi gör så. Vi hörs imorgon istället. Så det blir 2 dagars vlogg. Så nu har det faktiskt gått 4 dagar.
Och katterna har nu börjat öppna ögonen. Jag ska gå in till dem sen. Alltså nu har jag fått hålla i dem. Alltså det är så jävla gosigt. Det var liksom typ det bästa tänkbara avslutet på den här semestern. Att så här, att Ivy får sitta och hålla de här kattungarna och gosa med dem. Och jag får gosa med dem. Ja, det är så jävla mysigt. Men nu ska vi åka hem imorgon. Och vet ni vad jag tänkte göra nu? För att barn leker med Agneta. Vi har faktiskt bott hos pappa nu de sista dagarna. Bara för att liksom... Nu har vi bott hos mamma i nästan 3 veckor. Och så tänkte vi nu sista veckan bor vi hos pappa. Och det är verkligen så mysigt att bo här också. Så pappa och jag har sagt att vi ska... Nu när barnen leker med Agneta, John är ute och springer, så ska vi nu försöka städa bilen. Och jag har också sagt till Ivy att vill du hjälpa till? Och det vill hon ju gärna. Så jag har faktiskt kört fram bilen dit. Och framförallt nu menar inte jag att städa bilen och tvätta den så ren. Utan mer invändigt, för den ser ut som ett helvete. Alltså det är chips, det är riskakor, det är grejer överallt. Så jag tänker nu att mitt mission nu innan vi åker hem ska vara bara städa ut bilen. Och sen börjar vi rulla mot Stockholm tidigt imorgon bitti. Så det gör vi nu. Alltså herregud, hur kan man bygga så här mycket skräp i en bil? Jag förstår inte. Det ligger godis i den också. Ligger det godis här i också? Ja, där. Men herregud. Alltså hur kan vi ha så här mycket kaos i vår bil? Jag förstår liksom inte. Vår bil är liksom fylld av skräp. Är det? Men vi kommer gjord av skräp. Ja, men vad skönt att höra att andra har det som Sämre. vi. Ja. Alltså Frans, nu är bara liksom frågan, hur får vi ut på de här bilbarnstolarna? Jag vet inte. Jag vet inte heller. Och John är och springer, så vi får kanske vänta på att han kommer tillbaka då. Ja. Den kan du slänga också. Men vi kan börja dammsuga där fram och i bagageutrymmet och det vi kan då. Gillar du bilar, Jalen? Gillar du bilar? Ja, Wow. Vad säger bilen? bingo. Brum, brum, brum. Vad säger dinosaurien? Ah. Vad säger kossan? Jalen, vad säger kossan? Ah, moo. Ja, det är Jailens app. Ja, det är Jailens natt. Den kan jag lägga här. Tack. Så. Det här ska vi också städa, Frans. Och nu ska vi dammsuga allting. Det behövs, eller hur? Ja. Så vi dammsuger, dammar av. Och sen väntar vi på att pappa ska komma hem då, eller John. Och ta bort de här bilbarstolarna så vi även kan dammsuga här bak. Och sen är det bara att börja lasta in bagage egentligen. Men det känns väldigt skönt att få det här gjort. Man har aldrig tid med det här hemma. Det är liksom, man tvättar utvändigt ofta hemma, men man tvättar aldrig invändigt. Alltså det är typ lättare när man bor i hus tycker jag. Bara köra fram bilen och göra det. Men idag ska det bli bra. Är du redo? Så. Och nu kan vi dammsuga. Ja, här. Kom, vi går in här. Här. Och så kan vi ta upp all smuts här då. Ska vi faktiskt lyfta på de här. Bra idé. Barnarbete. Oh, det är nog med min höft. Barnarbete. Barnarbete. Går det bra, Ivy?
Så där, nu är det kväll och bilen är tvättad både ute och inne. Och med det sagt säger jag faktiskt tack för liksom sommaren och tack Öland för den här gången. Nu är klockan typ 8 på kvällen. Barnen sover och vi har precis ätit jordgubbar och glass och grädde som varje kväll. Och nu ska vi gå in och kolla ett avsnitt av den här tills vi dör på TV4. Nej, tills döden skiljer oss typ eller något sånt där. Och sen åker vi typ 6 imorgon bitti. Så vi hörs från Stockholm igen. Och nästa gång jag är här så har jag 3 barn. Så jävla sjukt. Vi hörs snart. Hej då!